Föreläsning 4 och det som vi ska ta och diskutera och prata runt omkring idag är det som står i kurslitteraturen i kapitel 4, datastruktur, objekt och arrayer. Och sen så finns det kapitel 5 också, higher order functions, som hänger ihop lite grann med det som jag kommer att prata om med någonting som heter arrayer. Och sen så ska jag bara kort introducera något som heter undantag eller exceptions på engelska. Till lite längre fram i kursen här. Det är bara det att i den här examinationsuppgiften så är det ett krav på att ni ska kasta ett undantag, vad det nu innebär. Men det kommer jag alltså ta upp här idag. Men det är det som finns då i kurslitteraturen som berör dagens föreläsning i alla fall. Och varför har man då behov av någonting som heter arrayer, och varför har man behov av någonting som heter då objekt? Och det är väl det här lilla problemet som vi kan ställa sig inför. Om vi nu har en variabel, så hur många värden kan en variabel innehålla? Alltså med den kunskapen som vi hittills har då. Jo, nämligen bara ett enda, va? Om vi nu har behov av att ha flera värden. Ponera här nu att jag har en lista med studenter som är deltagare i en kurs då. Så vill jag hålla ordning på alla deltagare i en kurs då. Så som jag har lärt oss hittills då, idag då. Det är att jag är tvungen att ha en variabel för varje kursdeltagare. Så har vi 155 kursdeltagare, så är jag tvungen att skapa 155 variabler. Inte så smidigt, va? Det skulle vara smidigare för jag hade en variabel som kunde referera till en lista, en samling med kursdeltagare. Det är just precis det som vi kan göra då med en array då. Och sen så har vi det här andra bekymret också, att vi kanske har en funktion då som vi vill ska kunna returnera flera värden, inte bara ett enda värde. För en funktion kan bara returnera ett enda värde. Och svaret på det då, det är ju just att man kan använda sig av en array eller ett objekt för att göra det här. Och det här beskrivs det då i kapitel 4 i kurslitteraturen lite grann. Själv så tycker jag väl inte att det här kapitlet är väl det bästa i boken. Tyvärr så är det ett väldigt viktigt kapitel. För det är ett lite krångligt exempel tycker jag, som författaren av kurslitteraturen har valt att introducera de här sakerna i alla fall. Så vi får se vad det här, om det blir något lättare för er efter dagens presentation i alla fall. Men det handlar om här på något sätt, det är att vi ska kunna ha en variabel som refererar till ett objekt, en array, och de här kan då innehålla flera värden än ett enda, va? Det är det som är grejen med det här. Först det som jag kommer att differera runt omkring först här är arrayer. Och det kommer jag lägga merparten av tiden på. Eftersom det finns mest att säga runt omkring det där. I alla fall hittills då. När vi kommer till objekt så blir det den övergripande biten som vi kommer att delarna som vi kommer att prata runt omkring objekt. Sen nästkommande delar av kursen, del 2 och del 3, det handlar faktiskt. Om vi börjar igen då med vad är då en array då? Jo, det är en samling med värden då, som till exempel här då så har vi ett gäng värden 12,6, 18,7, 9,8, 13,2, 14,4. De kan vi så att säga ha i någon typ av samling här, och för att kunna då tala om att jag vill ha tag i det tredje värdet här, och får jag använda mig av ett index som man kallar det här då. Så det tredje värdet ligger på index 2, eftersom vi har något som kallas då nollbaserat index, så det innebär alltså att det första värdet i en array alltid har index 0. Och de flesta programspråk som ni kommer möta under utbildningen här kommer att vara som så att vi har ett nollbaserat index beträffande arrayer. Ni har redan kommit i kontakt med det i viss utsträckning beträffande strängar också, va? Eftersom den första tecknet i en sträng ligger på index 0. Samma sak med arrayerna här. Det finns, jag har nog bara stött på ett programspråk av dem som jag har suttit och skrivit kod i, där man inte haft ett nollbaserat index. Jag för mig att det var Pascal, men det var så många år sedan jag skrev det. Någonting i det som. Men. En array kan då innehålla då flera olika värden.
Och som sagt så jobbar man då med index för att kunna identifiera vilket värde det är bland de här som finns i arrayen som man vill på något sätt komma åt. Antingen om det är som så att jag vill läsa av värdet eller om det är som så att jag vill lägga in ett nytt värde i ett element då. I det övre exemplet här så ser vi då att det är tal med decimaler som det är frågan om. Det är helt okej i en array att man kan ta och lagra i de olika elementen värden som är av olika typ. Så det kan vara en sträng, ett heltal eller ett booleskt värde till exempel. Det är ingenting som jag rekommenderar att man gör. Men det kan ju vara smidigt i vissa sammanhang att kunna göra det här. Men som sagt, skjutsingen. Det går inte. Då skiter vi i det. Men vi ska alltså inte göra det här. Vi ska inte i första läget börja lagra massa olika typer av värden om vi har en array. För då finns det nämligen ett annat sätt att göra på det här som är bättre. Då kan vi använda det som kallas då ett objekt. Standardskäl, men det är väl det som oftast kommer upp där när man ska hålla på och mixa olika typer i en array. Så, hur skapar man då en array då? Ja, det enklaste sättet att göra det på, det sättet som är lättast att förstå, det sättet som är effektivast, det är att använda någonting som heter en array-literal. Och det gör man genom att man deklarerar en variabel, i det här fallet en variabel som heter values, och så tilldelar man det och så skriver man två stycken hakparenteser. Och det innebär helt enkelt, okej, här har vi en tom array som jag ska ta och skapa, en array som inte innehåller någonting, som inte det finns några element i. Så en objekt, vad säger, en array-literal, det är alltså när man jobbar och använder sig av hakparenteser. Vill jag då skapa en array som kan innehålla tre stycken strängar då, om vi tittar på nästa lilla exempel här, en array då med tre element. Så anger jag först och främst de här hakparenteserna och sen så i det här fallet när det är strängar så skriver jag dit strängarna Volvo, Nissan, Passat i det här fallet och sen så är det då kommatecken emellan. Det innebär helt enkelt, nu kommer det att skapas en array som innehåller då just de här tre värdena. Så då använder vi oss av en array-literal. Och det här är det sättet som är rekommenderat. Sättet man ska ta och skapa då arrayer på. Men det finns ju ett alternativt sätt att göra det här på också. Det är att använda sig av operatorn new tillsammans med då typen då som då heter array. Men det ska man inte använda sig av. Det är svårare att läsa det här. Det är ineffektivare kod. Det blir jobbigare när JavaScriptet ska exekveras. När den här satsen new array ska exekveras. Men det går ju såklart att använda det. Och se när det är exempel så ska ni känna till att det går att skapa en array på det här sättet också. Men det absolut vanligaste och riktiga JavaScript-programmerare om man använder sig av en array-literal när man gör det här, va? Men allt det här blir intressant och nu är det att cars här, den refererar ju till tre olika värden. Och vill jag komma åt något av de här värdena, hur bär jag mig åt då i så fall? Men det som är intressant, ja, det är ju som sagt att cars respektive values refererar till en array och en array kan innehålla noll eller jättemånga olika element som varje element i sig innehåller ett värde av något slag. Då får vi lite fråga beträffande new, vad den gör. Ja, och den instansierar ett objekt. Egentligen så vill jag inte prata i de termerna riktigt här nu så. Vi struntar i vad new gör och det enda vi kan konstatera. Vi ska inte göra på det här viset när vi tar och skapar en array. Och frågan här blir Volvo index 0, Nissan index 1 och Passat index 2. Ja, så blir det.
Sen kan man ju göra en förskräcklig massa olika saker med en array. Man kan väl i princip säga så här, vad ni än vill göra med en array så finns funktionaliteten där. Det gäller bara att kika i dokumentationen. Så hittar man det där. Här har vi då med utgångspunkt från en array som innehåller 5 element då. De från det inledande exemplet, det övergripande exemplet. Och är det som så att jag vill hämta ut ett värde ifrån en array och ett specifikt element så kan jag ju ta och skriva namnet på variablen som refererar till arrayen som är temperatures. Och så inom hakparenteser, hakparenteser nu igen då, så står det en trea här och innebär att vi plockar ut det fjärde elementet. Va? Eftersom vi har ett nollbaserat index, så 0, 1, 2, 3 va? Så har vi då 4. Det fjärde elementet. Så vi skriver alltså namnet på variablen som refererar till arrayen och så inom hakparentes vilket index det är som vi vill hämta ut ett värde för. Det elementet vars index vi vill hämta ut ett värde för. Vi använder oss av samma notation även när vi vill tilldela ett element ett nytt värde. Så då återigen så skriver jag i det här fallet då temperatures som är namnet på den variablen som refererar till arrayen. Och sen så inom hakparenteser så skriver jag dit en 1 eftersom det var det andra elementet. Nollbaserat index. Och sen så kan jag då ta och fråga en array också. Hur många element innehåller den? Och det gör jag genom att använda mig av det som kallas då en egenskap i det här fallet. Då kan jag använda mig av egenskapen längd då. Och så kommer den här då att tala om att ja, längden på den här arrayen är 5. Den innehåller 5 element. Det högsta värdet som ett giltigt index har är. Ett väldigt vanligt en väldigt vanlig sak man vill göra det är att gå igenom en hel array från första värdet till det sista värdet. Och då vet vi ju exakt hur många gånger vi ska göra en sak. För vi ska ju upprepa det här för varje element som finns i arrayen. Och då kan man använda sig då lämpligtvis av en for loop. Där man börjar med värdet 0. Och sen så länge som i det här fallet i då. Som man brukar använda som en loopvariabel när det gäller for loopar. Så länge som i då är mindre än i vårt fall 5 då. Så ska vi då ta och hämta ut det värdet som det aktuella indexet har. Så inom hakparentes så kan jag då skriva en variabel i det här fallet då i. Och på så sätt då lägga till strängar då till det som heter då output. Och då får jag väl till den här 12,1, 4,2, 9,8, 13,2 och 14,4 i slutänden efter att vi har avslutat då for-loopen. Och man kan göra en hel del saker med just arrayen och då kan man gå in på MDN, Mozilla Developer Network. Där finns det alla metoder och egenskaper som kopplar till array finns definierade här. Nu är det här den senaste standarden som visas här också. Så det får man väl ha lite koll på så att man inte, om det nu är som så att ni har ställt in så att ni vill köra då ECMAScript 5 så kanske inte all funktionalitet finns här. Som implementerat då, utan då får man i så fall byta till ES6 eller får man gå in och titta på vart och en av de här olika metoderna och egenskaperna, vad de är från dem i vilken version som de är giltiga. Men här är det väldigt bra att gå in och kika på saker och ting, för här finns det massa klargörande, korta, enkla exempel. Va? Så vill man veta lite mer om array, då kan man gå in och läsa här och förhoppningsvis då i alla fall förstå lite mer. Va? Och så kommer ni vänja vid att läsa dokumentation. Det är det ni kommer syssla med resten av livet, i alla fall yrkesverksamma. Va? Så fort som ni ska lära er nya saker så kommer det inte vara någon som står och talar om för hur ni ska göra det. Ni är tvungna att läsa in dem själva. Och vad läser man sådana här saker? Jo, i dokumentation. Så lär er läsa dokumentation och var inte rädda för att läsa dokumentation.
det spar tid. Hur många är det av er som brukar läsa ritningarna till de här platta paketen man köper på det stora svenska företaget? Jag gör det eftersom jag har jobbat som tekniker och är van att läsa manualer och massa sådana här grejer. Min hustru, hon gör inte så. Hon är med pank på rödbetan och så står hon där i slutändan. Efter 2 timmar och lyckas mycket riktigt få ihop den. Jag är klar på en halvtimme eftersom jag har läst instruktionen, va? Hoppas hon inte ser något detta. Då lägger jag skrynkligt till. Det är nästan sant i alla fall. Men det här gäller ju även här, va? Så läs dokumentationen, se till så att ni fattar de här olika delarna. Det är en genväg, alltså att läsa dokumentation, det är inte en senväg. Ska vi göra så här först innan vi börjar med den svårare. Okej då. Är det begripligt det här? Fattar ni vad Ray är för någonting? Alltså övergripande. Sen att man kan ha massa lullor runt omkring det. Det är en sak, va? Jag har, när jag pratat här så jag säger att temperatures refererar till arrayen, va? Varför uttrycker man på det viset då? Jo, det har att göra med just det som kommer upp här på nästa bild. Och det här är oerhört centralt. Och ni ska inte börja gråta om ni inte fattar det här med en gång när jag förklarar det här. Utan ni har några år på er att förstå de här sakerna. Typ. I alla fall. Värdetyper och referenstyper. Det måste vi hålla koll på nu när vi ska börja prata om arrayer och om objekt. Lite längre fram här. Då ska vi se, vad är det för någonting som kommer ut här nu då? Och vad vill det här exemplet visa då? Jag börjar med att jag deklarerar 2 variabler här på rad 3 och 4. Rad 3 så skapas en variabel då, dog age, den tilldelas värdet 7. Så på rad 3 så skapar vi... H, vad har den för något värde efter att satsen på rad 4 har exekverats? Har den något värde? Den har ett värde. Ja, alldeles riktigt, alla ni som håller med om att den har ett värde. Det är undefined. Så det, visst har den ett värde även om det är odefinierat. På rad 6 så skriver vi ut det värdet som dog H har. Det blir ju inte så förvånande, kanske 7. Va? Sen på rad 8 så tilldelas då cat age, det värdet som dog age har. Vilket värde har då cat age efter rad 8? Mycket riktigt så är värdet 7, ja. Och sen på rad 9 därefter så helt logiskt och helt absurt så sätter vi cat age till 3. Sen är det bara frågan, när man skriver ut cat age, vad får vi ut då? Ja, det, om ni kan läsa innan till i kommentarerna så förstår ni att det kommer ut värdet 3, va? Och sen så skriver vi ut dog age, då får vi värdet 7, va? Är det konstigt? Ja, det är bra om det inte är konstigt, för det är inte konstigt, så är det bara att det är på det här viset, va? För här har vi då en värdetyp, det är själva värdet som hela tiden vi kopierar då. På rad 8 så kopieras det värdet som dog age har över till cat age, va? Och sen så när jag sätter då cat age till 3 så påverkas ju inte dog age, va? Utan den har ju fortfarande värdet 7. Och det är jättebra om ni innan jag började prata nyss då inte tycker att det här var konstigt, va? Och nu kommer vi till någonting som heter referenstyper. Och då blir det lite annorlunda saker och ting.
Oj, stor text det här. Mm. Ja, ja. Så kan vi ta och kika lite på vad det är för någonting som händer här egentligen. Det här är i princip exakt så som koden såg ut tidigare, bara att istället för att jag har heltal av typen number här nu som jag tilldelar de olika variablerna, så jobbar jag med en array. Och en array är en referenstyp, det är inte en värdetyp, så därför beter sig det här på ett lite annorlunda sätt. Så vad är det för någonting som händer på rad 3 egentligen? Det är en enda rad, det är en enda sats, men det är faktiskt två saker som händer. Det händer en sak till höger om tilldelningstecknet och så händer det en sak till vänster om tilldelningstecknet. För det som vi hittar här på rad 3 då, till höger om tilldelningstecknet inom hakparenteserna, det är ju alltså genom att använda en array-literal här nu då, så skapas det en array som kommer innehålla 5 element. Där det första elementet på index 0 har värdet 5, det andra har värdet 8, det tredje har värdet 7, det fjärde har värdet 1 och det sjätte. Eller vad säger jag, det femte elementet har värdet 6 då. Och det här då, det är det som är vår array, va? Och det här är vår variabel. Vi kan lite slarvigt tänka på det här som vår array-variabel. Numbers som refererar till vår array. Fortfarande är det faktiskt så att numbers innehåller bara ett enda värde, men det här ser vi inte röken av. Och de enda gången ni kommer tänka på det här, det är just kanske under den här föreläsningen. Om ni har någorlunda huvudet med så ni orkar tänka. Numbers kommer bara innehålla ett enda värde, nämligen adressen till var någonstans i minnet som den här arrayen befinner sig. Så det är fortfarande bara så att variabler kan innehålla ett enda värde. Men i det här fallet så kan vi referera till en plats i minnet som, där det finns en array. Och den här arrayen i sin tur då kan innehålla flera olika element och varje element innehåller ett värde. Så det är det som händer här. En array skapas. Jag undrar om jag kan rita nu. Nej. Jag undrar om inte det går idag. Nej. Nej. På rad 4 här nu då. Då skapas det en variabel. Vilken som helst. Värdet är undefined. Sen skriver vi ut det här arrayen och dess värden då med hjälp av variablen numbers då, och utkommer då i konsolfönstret, nämligen inom hakparenteser då, de här 5 värdena. Och de här hakparenteserna är det till för att vi ska förstå, aha, det här är frågan om en array som innehåller de här värdena. Sen börjar lite roliga saker hända här. Och sen vill jag då förändra det första elementets värde då. Och då använder jag mig av den här nya referensen då som heter figures. Och sen inom hakparentesen 0. Första elementet i arrayen, va? Den ligger på index 0. Och så sätter vi det värdet till 42. Sen kommer det lite roliga här. Jag skriver ut figures och då kommer ju 42 med såklart. Och sen skriver jag ut numbers. Då kommer ju såklart 42 med också. Vadan detta nu då? Det är det här, alltså, förstår man det här, då förstår man skillnaden mellan värdetyp och en referenstyp. An array är en referenstyp. Så 5, 8, 7, 1, 6 ska jag försöka komma ihåg. Här ska det väl gå att rita i alla fall.
Nej, jag har redan glömt. Ja, skitsamma. Vi säger att det är de värdena, va? Och det var ju när jag använde en objektlit, eller vad säger jag, inte en objektlitteral, array-litteral för att skapa det där, så skrev jag sådär, va? Okej? Okay. Och vill jag då ha att den skulle referera till den här arrayen, så kunde jag ju skriva då att numbers, och sen skulle den referera. Det är referensen där emellan, mellan numbers och den här arrayen. Det symboliseras av den här pilen, va? Okej. Okay. Och då var jag väl tvungen att skriva någonting som var numbers tilldelas själva arrayen, och sen så är det slut på satsen, så semikolon, va? Är ni med så långt? Det som jag har gjort här nu då, det är ju det som händer här på rad 3, va? Sen så ska vi ta och skapa en variabel t som heter figures, och därefter så ska jag sätta då att figures tilldelas numbers. Så det är det jag kommer att rita här nästa steg, va? Okej. Okay. Så först börjar vi med att skapa en variabel figures, och sen då så sätter vi att figures ska tilldelas det som numbers refererar till. Och så ska vi se då vad det är det för något som händer egentligen när jag använder med en av referenserna för att förändra värdet som ett av elementen har i arrayen. Så då skulle vi väl ha en variabel till då. Figures. Ja, typ. Och den refererar ju inte till någonting, den är undefined när man har deklarerat den, va? Så det är ju den satsen, va? Och sen då så har vi väl att och vad händer då? Jo, figures tilldelas det värdet som numbers har. Vad har numbers för något värde? Jo, numbers har det här värdet, va? Den refererar ju till en array, va? Så figures är ju, kommer att sättas till samma värde. Det vill säga, figures kommer att referera till den här arrayen också. Figures. Alltså, fattar ni? Ja, för det är, liksom, det är det här som är referenser. Det är de här pilarna då. Och det är därför som en array kallas då en referenstyp. Jag kan inte snacka med den här arrayen, den här svarta bubblan där, utan att använda referens på något sätt till den. Och det krävs alltid två saker. En variabel och själva objektet, eller arrayen i sig här. Så om jag nu då tar och skriver någonstans, här borta får det bli. Vad betyder den här satsen då egentligen? Vad innebär det här? Genom att tilldela det elementet värdet 42, det är det som det här innebär. Så om vi tar och ritar det som finns här då, så så
så försvinner ju det, skriver jag ju över det gamla värdet som fanns då på den första positionen i arrayen. Och följaktligen om jag nu har då numbers ska det stå där 0. Så använder jag mig av den andra referensen här i det här fallet och numbers. Och sen så skriver jag ut det här värdet så måste det ju bli 42. Två olika referensvariabler här, eller vad jag ska kalla det. Och en enda array. Så oavsett av vilken av de här numbers eller figures det är som jag använder mig av så refererar de till en och samma array. Så varför det kommer alltid vara som så att det är en och samma array som hela tiden kommer att bli påverkad. En array är en referenstyp. Och det är det här som är den stora skillnaden mellan värdetyper och referenstyper. Och det som man behöver förstå egentligen innebörden av det är den där satsen. Vad är det för någonting som verkligen sker när vi gör en tilldelning av en referens till en variabel? Jo, det är ju det här som vi kopierar. Det är det här värdet som kopieras och tilldelas. Så vi kan alltså ha en enda array och vi kan ha hur många variabler som helst som refererar till en och samma array. Och oavsett vilken av de här variablerna som vi använder oss av, numbers eller figures i det här fallet, så kommer den enda arrayen att bli påverkad. Okej? Okay. Det är tur att det fungerar på det här sättet. I det här fallet så är det en array som innehåller 5 värden av typen number. Men ponera här istället att vi hade vi har ett objekt istället. En array är faktiskt ett objekt. Ett lite speciellt objekt bara. Men låt säga att vi hade ett objekt som representerade en bild med 1 miljon pixlar eller 1 miljard pixlar eller vad sjutton det skulle kunna vara för något. Då är det rätt så schysst att vi hela tiden jobbar med referenser till bilden så vi inte behöver kopiera varenda gång. Va? Precis som vi kopierar kanske värdet 42 eller 7 eller 3 eller vad det nu är för något värde vi har av typen number. Så värdetyp och referenstyp, det är två saker vi behöver hålla koll på. Hittills har vi faktiskt bara lärt oss en enda referenstyp och det är array. Alla andra typer som vi har pratat om tidigare, förutom objekt då, är värdetyper. Så till och med strängar i JavaScript är en värdetyp. Så är det inte andra språk, men just i JavaScript är det så. Så number, boolean, och string då, det är värdetyper som vi har i JavaScript och array och det som vi kommer att prata om lite längre fram här nu då, objekt, det är en referenstyp det. Ett annat litet exempel, jag har pratat här liksom, hur kan man då jobba med en array och vilka sammanhang kan vara lämpligt. Det är en funktion då som då returnerar ett visst antal slumptal då. Man skickar in hur många slumptal man vill ha och sen så returneras en array med flera värden. Och det är rätt så vanligt att man vill göra sådana saker, kanske inte just slumptal, men att jag vill på något sätt returnera flera värden ifrån en funktion. Och här har vi ett sätt som man kan göra det här på, om alla värdena är av samma typ och beskriver samma sak då, så kan man ju göra på det här viset. Va? Skapa då en array här, var random numbers inuti den här funktionen då, som heter get random numbers. Och sen så använder jag då push för att hela tiden lägga till ett nytt element. För jag kan ju lägga till element i en array. Och då kan jag göra det till exempel med push. Och då kan jag då lägga dit ett heltal i det här fallet.
Sen har jag lagt till alla slumptal som jag vill lägga dit. Då returnerar jag bara referensen till den här arrayen som vi har skapat inuti den här funktionen. Och då kan jag ju ta hand om det här, så numbers lite längre ner här nu då kommer att referera till arrayen som skapades upp i den här metoden getRandomNumbers. Och vi kan ta och skriva ut de här. Det är fortfarande som så att det är bara en enda array som kommer att skapas här. Men vi kan alltså ha flera referenser till ett och samma objekt här. När vi befinner oss inuti getRandomNumbers så är det alltså den här variablen, den här lokala variablen som refererar till vår array som vi alltså skapar. Här va. Vi returnerar dess referens så att vi kan tilldela numbers lite utanför själva metod eller funktionen getRandomNumbers här nu då. Så att vi tilldelar den till den här arrayen. Så det är inte hela arrayen i sig som kopieras utan det är bara ett enda värde, själva referensen till själva arrayen. Det här med referenser, det är ju inte bara av godo såklart. Utan man får ju lite saker på köpet där som man måste tänka på. Ibland kan man få lite oönskade sidoeffekter eller vad vi ska kalla det här. Vad är det för något som händer i det här fallet då? Jo, vi tar och skapar en array med ett antal värden, några resultat av något slag. Vi tar och presenterar de där värdena som vi precis har skapat. Och sen därefter så anropas då en funktion som heter logDoubledUp. Okej, vad är det för någonting som händer i den där? Ja, i den här funktionen då dubbleras varje elements värde och sen så skulle det loggas, alltså det skulle ut i konsolen de här resultaten va. Och eftersom vi hade från början då 18, 9, 23, 12, 21 och 17 och så blir det dubbelt upp på de där så kommer ju den här arrayen som results refererar till att innehålla då 36, 18, 46, 24, 42, 34. De dubbla värdena ur den här arrayen som vi initialt skapade va? Problemet är ju bara att efter anropet av metoden så kommer scores att referera till en array som just innehåller de dubbla värdena va? Och det här kanske är en oönskad sidoeffekt. Det är ingenting man förväntar sig liksom, att jag skickar dit en array som har ett visst antal värde och efter anropet till den här funktionen så har innehållet av arrayen blivit förändrad. Det är ju inte alltid man vill ha det på det sättet. Men det där har ju att göra med då att dels att scores refererar ju till en array va? Och det som vi gör här vid anropet det är ju att vi tar det värdet som scores har. Och det kopieras till results. Det är precis på samma sätt som vi hade skrivit att results tilldelas scores. Det är alltså referensen till den enda arrayen som vi tar och kopierar i och med anropet här va. Och därför så har vi bara en enda array här. Ett enda array som både results respektive scores refererar till. Så allting som jag använder results till att göra med den här arrayen kommer att påverka samma array som scores refererar till. Och det är det som händer här. Jag använder ju results här för att dubblera värdena som finns i varje element. Och det är av den anledningen när vi har lämnat den här funktionen logDoubledUp. Så att när jag tar och skriver ut den här arrayen då som scores refererar till så är det de dubblerade värdena som jag får ut nu. Och det är sällan man vill ha det på det här viset. Ibland vill man ha det, men kanske inte alltid. Och i examinationsuppgiften så vill man inte ha den här effekten. Nej, det vill man inte.
Så är det som så att man vill inte pilla på originalet, då måste vi skapa en kopia av originalet, va? Samma problem, bara att i det här fallet så skapas en kopia av arrayen innan själva for-loopen, den här metoden som heter log double up, går igenom och dubblerar varje värde. Och det som skiljer de här två åt, det är egentligen den här satsen då. Vi tar den arrayen som results refererar till och skapar en kopia av den. Och sen så tilldelar vi då copy då, en referens då till kopian. Och det gör man då med hjälp av en metod som finns i array då, som heter slice. Och skickar jag inte med några argument här nu, så tar den hela arrayen och så skapas en helt ny exakt kopia. Effekten av det här, det är ju det att nu kommer jag ha två stycken arrayer. En som scores refererar till och en som copy refererar till. Av log double up här nu då, så kommer det ut den oförstörda originalet av arrayen. Jag tycker det är lätt att läsa det här. Jag tycker det är lätt att förstå det här när jag läser programkoden. För jag ritar upp en bild i mitt huvud, va? Av det här. Ni har bara problem att läsa programkoden. Kanske. Så tänk i bilder istället. Mm. Det är ett sätt i alla fall. Scores refererar till någon array, sen sker ett anrop. Och då sätter vi väl upp att results refererar till samma array. Men sen så skulle vi göra som så att vi gjorde slice. Och då skapas det ju en kopia. Så då får vi ju en kopia på den där. Och sen så var det väl copy som refererade till den där. Och allting som jag gör med copy kommer att påverka de här elementen. Ingenting händer med vårt original. Så kan man tänka i huvudet istället för att tänka programkod. Är det bättre att använda slicen att bara direkt skriva ut två arrayer? Det här exemplet hade man ju såklart bara kunnat fixa och trixa med hand. Alltså ibland så vet vi inte vad det är när vi kodar, vad de här olika arrayerna innehåller för någonting. Utan det är ju dynamiskt. Det beror ju på när vi exekverar programkoden vad arrayerna kommer att innehålla. Så det är ingenting vi kan veta i förväg. Så därför så måste vi använda oss av något sätt som vi kan skapa en kopia av en array. Och det här slice, det är klockrent att använda så länge som vi har värdetyper här i våra element. Och vad som händer när vi har referenser i våra element, det är en helt annan historia. För då måste vi göra någonting som på engelska brukar kallas deep copy, och det sysslar vi inte än med i kursen i alla fall. Så det slipper vi fundera över. Ja, men det kräver lite varsamhet i alla fall det här när vi skickar in en referens till en array, till en funktion eller till en metod. Det behöver inte nödvändigtvis vara så att det ska att den här funktionen då skapar en kopia av den här originalarrayen. Skriver vi våra funktioner själv, då har vi full kontroll på de här sakerna, då kan vi bestämma det här. Men med hjälp av slice i alla fall så kan vi då skapa en kopia av en array. Det var ju en sak där med värdetyper och
referenstyper. Och efter pauserna nu då, så ska vi titta på en annan liten speciell historia beträffande arrayer. Nämligen hur bär man sig åt när man vill sortera en array egentligen. Men det tar vi efter pausen. Och sen så skriver vi ut värdena här längre ner då. Och sen så kör vi väl det där. Och så får vi ut 1, 10, 2, 24, 4, 42, 8. Varför detta då? För så här beter det sig alltså när vi tar och sorterar saker och ting med hjälp av sort som standard. Då. Så det är den inbyggda funktionaliteten som finns i den här metoden sort. Och sorteringen här då, den är det man ibland brukar kalla då lexografisk. Det betyder helt enkelt att innehållet i de respektive element här, 2, 42, 10, 1, 8, 24, 4, först konverteras, görs om till strängar och sen sorteras de. Och det här innebär ju då att det är ju strängen 2 som jämförs med strängen 4, 2 och som jämförs med strängen 1, 0, alltså 10 då va? Och 1 och 0 lexografiskt, det kommer före 2, så det är därför som 10:an hamnar före 2:an va? Den tittar alltså på något som kallas ASCII-värdena som respektive tecken har, sen sorteras det därefter. Och 1 kommer före 2 då, så därför så kommer 10 då allra först, och så fungerar det i JavaScript. Att det sker på detta vis. Och det är någonting man måste vara medveten om. Att ske så här. Så hur fixar man det här då? Jo, det kan vi fixa genom att vi kan skicka med lite information när vi ska sortera saker och ting här. Och det jag kan skicka med här nu då, det är namnet på en funktion här. Eller så kan jag skriva funktionen direkt inom parenteserna här också till sortfunktionen. Och det är det jag tänker göra här nu då. Function AB och sen så har vi en klammerparentes och så ska den här returnera då A minus B. Ja, så skriver man det helt enkelt. Och det jag skriver här är att den ska jämföra det värdet A har med det värdet som B har. Eller rättare sagt, det ska ta skillnaden däremellan. Är den skillnaden negativ så betyder det en sak, är skillnaden 0 så betyder att värdena är exakt densamma va? Och är A och är A större än B så kommer vi ha ett positivt värde va? Och med på det här då så man kan bestämma vilken sorteringsordning det ska vara. Så då kör vi den här koden nu. Så får vi 1, 2, 4, 8, 10, 24, 42. Man kan gå in och läsa på sort på MDN. Så förklara mer runt omkring den här funktionen man kan skicka med. Och så det att de är ju stigande va? Vi kan också se till att det sorteras falla genom att ta B minus A istället. Eller nu vilken ordning man vill ha på saker och ting här. Kontentan är i alla fall, har vi number, värden av typen number i vår och vi vill sortera den här, då måste vi skicka med en sorteringsfunktion. Och hur den här ska se ut, den här sorteringsfunktionen, det beror på om man vill ha stigande eller fallande. Så undrar man, varför funkar det då utan att vi har definierat A och B? Alltså det är ju sort som ser till och alltså internt då, som ser till så att A och B får värdena som behöver jämföras på det ena eller andra sättet. Det är ingenting vi behöver fundera över, utan det enda vi behöver fundera över att okej, det är så här vi måste skriva det. Och sen så CC då sort-metoden till att A och B får sina värden. Och vill jag ha det i stigande ordning så får jag skriva A minus B helt enkelt va?
Då har vi 1, 2, 4, 8, 10, 24, 42. Vill jag ha det fallande så får jag alltså det största talet först då på index 0. Så jag är tvungen att skriva B minus A. Så med hjälp av ett funktionsuttryck som det här kallas, det som jag har skrivit inom parenteserna här nu, som ett argument till metoden sort då, så kan jag själv bestämma hur sorteringen ska vara. Va? I det här fallet så är exemplet en array som innehåller värden av typen number. Hade det varit några andra värden där av någon annan typ, okej, då hade jag väl kanske varit tvungen att skriva mitt funktionsuttryck såklart på ett annorlunda sätt, beroende på hur jag ville ta och jämföra kanske olika egenskaper som det här värdena har då, som jag vill jämföra. Just det, var den där jag skulle ändra på här. Det står fel här uppe, for each, det ska vara ett stort E där. Man kan alltså loopa genom en array på fler sätt än att använda en vanlig for-loop. Man kan använda sig av en metod som heter for each och också använda en sån här funktionsdeklaration då. Där är ett anrop av själva den här funktionen då som innehåller console.log value kommer anropas för varje element som finns i arrayen. For each, för varje. Så för varje enskilt element så kommer den här funktionen då funktionsdeklarationen att köras och exekveras. Och i det här fallet så innehåller den konsol och log, så därför så kommer det ut då 2, 1 och 8. Det skrivs ut vart och ett av värdena. En annan vanlig sak som man vill göra det är att till exempel summera alla värden som finns i en array. Okej, det kan jag lösa med en for loop också, eller så kan jag till exempel använda en metod som heter reduce. Det betyder helt enkelt, varför man namngett en reduce då? Ja, jag kan ju till exempel ta, och istället för som jag skrivit A plus B, så hade jag kunnat skriva A minus B. Så att liksom jag får den samlade differensen, eller vad ska vi kalla det egentligen? Ja, jag vet inte. Men det är vanligt att man använder den här metoden hur som helst för att man vill summera samtliga element som finns i en array. Eller samtliga värden som finns i en array. Och då reducerar man de här, i det här fallet, tre värden till ett enda värde, nämligen 11. Va? Eftersom 2 plus 1 plus 8, det blir ungefär 11. Eller till och med ganska precis 11. Va? Så där har vi reduce då. Så jag har alltså slice har vi pratat om tidigare. Va? Vad hade vi på förra bilden? Det var sort. Va? Det finns for each och det finns reduce och det finns filter. Om det är som så att du vill filtrera en array och bara plocka ut vissa av elementen som finns i en array ut efter vissa premisser. I det här fallet då så använder jag metoden då filter för att ur den här arrayen som innehåller 2, 1 respektive 8 plocka ut de värdena som är med 2. Så då tar jag bort ettan från arrayen i princip. Va? Men jag får en helt ny array här som innehåller då värdena 2 och 8. Så med hjälp av filter kan jag alltså filtrera bland alla element som finns i en array. Sen kan jag göra om alla de värdena som finns i en array också på något sätt. Man får tillbaka en helt ny array. Jag kan använda mig av en metoden som heter map då, för att transformeras överföra från ett tillstånd till ett annat tillstånd. Och i det här fallet så var det dubbla värdet där som skulle till på alla elementen. Och då får jag tillbaka en helt ny array och så kommer innehålla de dubbla värdena gentemot som fanns i original. Och arrayen 2, 1, 8 blir då 4, 2, 16. Alla de här sakerna kan man ju såklart lösa med for-loopar till exempel och if-satser och sådana här grejer, va? Det går ju att göra. Det här är bara lite genvägares väg att ta. Och det kan vara värt att studera de här olika metoderna som finns beträffande typen array. För jag menar, där finns det reverse och lite andra grejer än vad jag har tagit upp och visat här. Alltså om det är som så att du vill spegelvända en array.
till exempel. Då kan man anropa en metod som heter reverse för att göra det. Plus att det finns en hel skräddus med fler metoder. Så kika i dokumentationen och läs på mer om Array, vad ni kan och inte kan göra. Frågan som gäller här nu, behöver man skriva just A i de här funktionerna? Och det berör ju faktiskt även det som vi hade i den föregående bilden här också, där jag valt att skriva value respektive A, komma. Kan jag skriva precis vilket namn som helst på de här parametrarna? Ja, det kan jag, så länge det inte är ett reserverat ord. Så det är precis som när ni skapar en lokal variabel någonstans, eller ni skriver en parameter i en funktion som ni skriver. Där kan ni namnge precis på vilket fall som, vilket sätt som helst. Och jag har valt i det här fallet att kalla det A. Det är ett rätt vanligt exempel som man ser, så det är därför jag har använt mig av det. En fråga här beträffande sorteringen, och man kan sortera det på strängar också. Självklart kan man sortera det på strängar. Då tar man hänsyn till om det är vokal, eller vad säger, om det är gemener eller versaler dessutom. Ja, i detta fall är samtliga värden ifrån arrayen. Ja, i tur och ordning alltså. Så går den igenom alla värden, och A kommer då vara ena fallet, ena iterationen har värdet 2. Och värdet 1 i nästa iteration och värdet 8 i den sista iterationen. Tänk på att det här är bara ett annat sätt att uttrycka en for loop på egentligen. Nog om arrayer, utan pratar vi om objekt istället. Och det man kan säga angående det här är att det som jag pratar om arrayer här, det gäller också för ett objekt då, i viss utsträckning i alla fall. Nämligen att båda två är referenstyper. Faktum är att går jag in och gör type of och sen så skriver jag dit en array, så kommer den att tala om för mig att det här minsann är ett objekt, för en array är ett objekt. Objekt är ju någonting som man kan kalla ett referensvärde. Det är en instans av en referenstyp som då, det som vi kommer att diskutera här idag då, är av typen objekt. Det finns ju fler andra typer av referenstyper dessutom, som de här typerna som finns för datum respektive reguljära uttryck då. Men nu pratar vi om grunden till alla objekt som finns, och det är objekt. Och i en objekt där jobbar man inte med index längre, som man gör i en array, utan här jobbar man med namn värdepar som man har, liksom man har en nyckel så att säga som är kopplat till ett värde. Men det är i alla fall namnvärdepar som vi hela tiden med, och de här namnvärdeparen kallar man då egenskaper. Och är det som så att egenskapen är av typen function, så kallar man då den här egenskapen en metod. Har vi bara vanliga number och booleska värden och strängar så där, så kallar man dem egenskaper helt enkelt. De här egenskaperna inuti ett objekt, de behöver definitivt inte vara av samma typ. Det behöver de inte vara när vi pratar om en array heller, men jag sa att man skulle ju aldrig mixa egentligen strängar och heltal och booleska värden så här i en array, utan då fanns det bättre sätt att göra det på. Och det bättre sättet att göra det på är att använda ett objekt. Och det är precis som när det gäller arrayer, så skapar vi ett objekt här. I det här fallet är det väl någon person som har first name, last name, age och I color då, så eller nu 5 också yellow. Där har vi en person som är definierad. Så det som står inte inom klammerparentesen nu, här var det klammerparentesen. När vi skapar en array så använder vi hakparentesen, när vi skapar ett objekt så använder vi klammerparenteser. Och det som står mellan klammerparenteserna då, det är de egenskaperna som vi vill att det här objektet som vi har skapat nu då ska ha. Det som står mellan klammerparenteserna då. Så då skapas ett objekt och personen då refererar till det här objektet. När det gäller arrayer alltså. Vi har ett objekt och sen så har vi en variabel som refererar till objektet.
Och vi kan sätta upp hur många referenser i princip i alla fall till ett och samma objekt, precis som jag har gjort här, another ref tilldelas person. Det blir inte två objekt av det här, utan det är ett objekt med två referenser som refererar till ett och samma objekt. Så där har vi ett objekt Ellen som innehåller Ellen nu 5 också yellow och person som refererar till det där. Och sen så hade jag skrivit var en another ref tilldelas det som person refererar till. Så det blir ju alltså att vi har som refererar till ett och samma objekt. Så oavsett vilken av de här referenserna, person eller another object som, eller another ref som jag använder mig av, så påverkar jag alltså ett och samma objekt. Precis på samma sätt som det var för array. Och likadant som det var för array så finns det två olika sätt som vi kan ta och instansiera ett objekt på. Vi kan använda en objektlitteral som är det föredragna sättet att göra på, eller så kan man använda då nyckelordet new även i detta fall. Men det är tydligare, det är enklare att läsa, det går fortare att exekvera koden om vi använder en objektlitteral. Och det är alltså två stycken klammerparenteser helt enkelt. Och skriver jag bara två klammerparenteser, då skapas ett tomt objekt som inte innehåller några egenskaper. Vill jag då i samband med att jag skapar ett objekt även ge den ett gäng egenskaper, så kan jag då ta och skriva då egenskapernas namn, i det här fallet make, color och year. Och sen så skriver jag ett kolon och därefter så talar jag om vilket värde som jag vill att den här egenskapen ska ha. Så det är det föredragna sättet alltså att skapa ett objekt på, va? Så då skriver vi in de klammerparenteserna, så skriver vi namnet, va, på egenskapen. Och sen skriver man ett kolon och sen så det värdet som vi vill att egenskapen ska ha. Namn, värdepar, va? På engelska brukar man prata om key value istället. Har vi då flera egenskaper så måste vi ta och separera de olika egenskaperna med ett komma. Vi kan också som klart använda oss av nyckelordet new då och instansiera ett objekt med hjälp av new. Men det är inte ett sätt som rekommenderas, utan återigen så är det en litteral vi ska använda oss av, nämligen det som benämns då object literal eller objektliteral. Okej, då vet vi hur vi skapar ett objekt och initierar också. Kommer jag åt de här olika egenskaperna? Och här har vi också två olika sätt att göra saker och ting på. Och punktnotationen då, det är den som är att föredra. Till exempel som jag har gjort här då, där jag tar det objektet som Carl refererar till och säger jag är intresserad av att hämta ut värdet då som egenskapen ger har. Då skriver jag helt enkelt namnet på referensen, punkt och sen så egenskapens namn. På så sätt kan jag komma åt det värdet. I det här fallet så har jag läst ut det. Jag kan också tilldela det här ett nytt värde. Så jag menar, har jag väl skapat ett objekt så kan jag förändra egenskapernas värde. Precis på samma sätt som jag kan använda en vanlig återanvända liksom och ändra på en vanlig variabels värde, så kan jag göra det även beträffande egenskaper.
En finess, om man nu ser det på det sättet, eller ett bekymmer, det är ju att jag kan ta och lägga till nya egenskaper till ett befintligt objekt. Så jag kan, om jag nu har då make, color och gear, så kanske jag är intresserad av att lägga dit en model också, va? Så då kan jag bara skriva då car.model, papp, tilldelas ett värde, och whoops, så har mitt objekt ytterligare en egenskap. Vad är faran med det här då? En gång till. Man tappar bort olika värden. Man tappar bort olika värden. Nej. Det kan man göra också. Det tänkte jag på. Ja. Det jag är ute efter här är att om jag nu skriver cardboard med 2L så blir det en helt ny egenskap. Om jag råkar liksom stava fel på mina egenskaper, så istället för att de kommer ut och tala om att den här egenskapen finns med sannhet i det här objektet, utan då blir det yes, här har vi en ny egenskap med en modell med 2L, och sen så har en modell med 1L och så har vi en modell med 2L, vilken är det vi ska använda oss av förhoppningsvis. Det är kanske en krystad fara med det här, va? Men det som är ute efter, alltså JavaScript är oerhört dynamiskt, vi kan förändra saker och ting allt eftersom koden exekveras, som till exempel lägga dit egenskaper. Vi kan inte bara förändra egenskapens värde, vi kan ta och lägga dit egenskaper också. Så punktnotationen, det kan vi använda oss av för när vi ska ta och hämta ut värden och när vi ska förändra värden och vi ska lägga till nya egenskaper till ett befintligt objekt. Det finns ytterligare ett sätt, och då får vi använda oss av hakparenteserna också då. Och det vanligaste sättet som man använder det där på, det är ju alltså i samband med att man vill ha en variabel inom hakparenteserna. Så i det här fallet så har jag skapat en variabel property och jag har satt den till strängen model. Så därför så får jag ut då det värdet som egenskapen model har. Det vanligaste sättet som man använder sig av de här hakparenteserna, att man gör det ihop med en variabel. Man hårdkodar alltså inte in car inom hakparentesen model då i en sträng. Utan då är det föredra att skriva en punkt istället för att använda punktnotationen. Det är väl trevligt där med massa olika alternativ, va? Som man ska använda under olika omständigheter. Jättekul brukar ni tycka, va? För ni kommer alla ihåg vilket ni ska använda när och var så här inledningsvis, utan det här är bara en källa till stor förvirring. Men så är det. Och så kommer en fråga här, vad bra, för det här har jag glömt att ha en bild på. Om man råkar, vi går tillbaka till det här. Om man nu råkar använda sig av en egenskap som inte existerar. Vi säger att vi skriver car.owner här till exempel, och så vill vi ha reda på vem är det som äger det här brålåket då. Vad får jag ut då? Ja, finns det ingen egenskap som heter owner, så får jag tillbaka undefined. Såklart. Hör på att säga. Det är det första antagandet man kan göra. Finns inte något värde definierat, så får man tillbaka undefined när det gäller JavaScript. Så det fanns inga varningar eller någonting sånt här. Det är liksom inträffar inga konstigheter att den här egenskapen minsann inte existerar, utan undefined blir det. Det här väl kanske jag ska ha ett stort rött streck. Hur var det, Johan? Vi hade med det i kodstandard att ni inte får använda for in, tror jag. Ja. Men det finns i alla fall, och det är ett sätt hur som helst man använder sig av när man vill gå igenom ett objekts samtliga egenskaper. Och så står det inom parentes inklusive dess prototyps. Vad är en prototyp för någonting? Ja, välkommen nästa del av kursen om 14 dagar. Då kommer vi börja prata om prototyper. I alla fall, men det är inget, det kan ni glömma bort så länge. Men det är ett sätt så att säga att loopa igenom alla egenskaper som finns på som ett objekt har. Och i det här fallet så är det bara de här tre som finns, va? Utan ett bättre alternativ är att jobba med en egenskap som finns då som heter keys. Så då får man då ta och skriva då. Objekt keys. Och sen får man skicka med som ett argument här nu då.
referensen till objektet vars egen nycklar som man vill jobba med. Och i det här fallet så kommer det ut då make, color och year. Och det är ju de som jag vill ha reda på då, nycklarna. Och sen har jag väl nycklarna. Det är, ni vet att det är rätt schysst att ha tagit nycklar, för då kan jag komma åt värdesaker, va? Värden. Mm. Vad är det för något värde som make är kopplat till? Vad är det för något värde som color är kopplat till? Vad är det för något värde som year är kopplat till? Det kan jag få reda på när jag väl vet att ett objekt minsann har de här tre egenskaperna. Och då kan jag ju få, som ni ser då, så är det hakparenteser runt make, color och year, va? Det är en array med strängar. Yes. Då kan jag köra med en for each. Och så kan jag använda console.log då. Key då för nyckeln och skriva ut den, och sen car inom hakparenteser key igen. Så får jag reda på värdet som respektive egenskap har här, va? Och det här är föredragna sättet att jobba på om man nu ska ha tag i alla. För det är alltså, får jag bara tag i dess egna egenskaper. Det är jätteviktigt det här. En prototyps egenskaper trillar inte med när jag använder keys. Och vad en prototyp är, det får ni reda på om ett par veckor sådär. Varför ska vi inte använda in? Jo, bara för att då får man med sig en prototyps egenskaper också. Det är inte så bra. Eller får man skriva en ifsat av sig. En liten brasklapp här. Ofta kommer frågor runt omkring. Jag vill rycka på mig kroppen en speciell ordning. Jag vill rycka på mig samma ordning som är definierade objekt. Med exakt samma ordning. Kör här i någon annan miljö. Som i Fiddler eller om man kör i webbrowser och något slag. Så är det inte garanterat i standarden att man får ut de här egenskapernas namn i någon speciell ordning. Utan implementationen av webbrowsen eller Node i det här fallet och så, som definierar vilken ordning det sker i. Så det finns alltså inte inskrivet på något sätt i ECMA-standarden. Sen att alla kommer ut i samma ordning, det är en annan historia. I alla fall av de olika miljöerna som jag har tittat på. Men det är inte garanterat enligt standard, så därför så behöver ni inte fundera över det där med att de ska komma ut i någon speciell ordning. Det var det jag tänkte säga om objekt. För stunden är det bäst att påpeka, för det är det här som vi kommer prata om resten av kursen. Bara att då kommer jag kanske att kalla det moduler, och det kommer att kallas lite andra saker som namnrymder och lite grejer. Men i grunden så är allting om objekt i JavaScript. Array, en array är ett objekt, bara att det finns lite annan funktionalitet som beter sig lite annorlunda. Och så har vi någonting helt annat. Fel kan ju inträffa när vi exekverar kod. Och då finns det ju traditionellt ett sätt att hantera det där på. Det är nämligen att man ifrån en funktion, om ett fel inträffar i en funktion, så returnerar man ett värde som talar om att aha, det här sket sig på något sätt, va? Och JavaScript brukar använda sig av till exempel av undefined, eller beroende på vem det är som har skrivit de här funktionerna eller metoderna, så kanske det är null också som kan returneras. Men det är ju inget bra sätt. Ett bättre sätt är att kasta undantag, som man kallar det på svenska. Throw exception på engelska. Finns det de flesta moderna programspråk idag, som C++, C#, POP och liknande. Då bygger man det på det här viset. Så att när ett fel inträffar, så istället för att man returnerar någon felkod, så kastar man ett undantag. Och kasta någonting, det heter ju throw på engelska, va? Vilken tur att reservera ordet throw används just i det här sammanhanget. Att kasta ett objekt då, som beskriver att det här minsann inte har gått så bra. Ett litet meningslöst, halvnördigt exempel, men det får väl illustrera saker och ting.
Det är ingen som har frågat varför det står use strict här ovanför. Det kan ni läsa om i kapitel 8 i kurslitteraturen som jag inte har pratat om. Men jag skriver det där i alla fall, va? Så har en funktion här som heter foo. Det är också en sån här gammal traditionell historia. Vet man inte vad man ska ge en funktion för något namn när man håller på med korta exempel, då kallar man den foo eller bar. Kommer från amerikansk militärslang, men det är en helt annan historia. Vi ska i alla fall göra som så att det skickas in ett argument här. Arr. Referera till det här argumentet eller behåller ett värde för det här argumentet. Men den här funktionen kräver att det här ska vara en array. Och är det inte en array, okej, då har programmeraren gjort ett sånt allvarligt misstag så det finns skäl att tala om att det här minsann är ett fel. Det är fel typ på argumentet som har skickats hit. Så på rad 6 då, en if-sats och villkorsuttrycket då, så finns det en metod som heter isArray. Och en array dot isArray och sen så arr där, så är det som så att arr inte är en array utan det är något annan typ av värde som den refererar till eller har. Okej, då ska vi kasta ett undantag. Och då på rad 7 då så skriver han då throw, och vad är det för någonting som ska kastas? Jo, ett nytt typfel då, type error. Och sen så kan jag då tala om med en sträng. Varför jag skrivit på engelska, det vet jag inte. Men R doesn't refer to an array. Array. Och då avbryts exekveringen med omedelbart av funktionen här nu då. Och så återvänder då exekveringen till det stället där funktionen anropades. Och fångar vi inte ett fel, jag menar kastar man någonting så måste man fånga det, eller hur? Och fångar vi det inte här på någonting, då avslutas programmet. Bara. Här får vi ut någonting, alltså throw new typer, och det här fångas inte på något sätt och process finish with exit code one. Så vi avslutar det här, exekveringen fortsätter. Det fanns inte så många satser att exekvera efter det som finns på rad 13. Men hade du vunnit tre satser efter rad 13 här då hade exekveringen fortsatt. Då. Eftersom vi kastade ett undantag också som inte fångar. I examinationsuppgiften så är det krav på att ni ska kasta ett undantag om det är som så att ett argument uppfyller de villkoren som man ställer på det. Så det är därför vi tar med den här historien. Så vi kastar undantag om det är som så att argument som vi skickar det till funktionen uppfyller de krav som finns ställda. Fortsätt exekveringen efter catch-satsen. Men är det som så att den här funktionen då kastar ett undantag, då fångar vi det undantaget. Och E kommer att referera till det här undantaget som är ett objekt. Och jag kan ta och hämta ut egenskaper som är knutna till det här undantaget, i det här fallet nämligen ett meddelande. Som message då refererar till, så e.message är då strängt objektet saknar relevanta egenskaper. Men det här kommer jag att prata mer om längre fram i kursen, va?
Utan det viktiga är här i alla fall det är att ni ska veta om det inträffar ett fel i en funktion och ni ska på något sätt tala om det där, så är det lämpligt att kasta ett undantag och då skriver man då throw new type error till exempel, eller throw new error, beroende på lite vad det är för olika typer av fel som inträffar. Det finns mer att säga om det här, men det lilla som ni behöver veta hittar ni antingen på MDN genom att klicka på throw där, eller så kan ni titta kapitel 8 under en rubrik som heter då exception. Men det finns ju länkar till allting sådär på kursens webbplats. Så, inga fler bilder. Jag drog ner det lite eftersom vi hade en liten brandövning här, höll jag på att säga, men det var nog pow riktigt. Nu har ni fått det som ni behöver i er beträffande för att kunna lösa examinationsuppgiften. Egentligen, i alla fall på ett övergripande nivå. Sen finns det massvis med detaljer som ni måste kanske snoka era på själva, va? Och jag vet inte om John har hunnit lägga ut de nya laborationsuppgifterna som gäller just arrayer och objekt. Det är på gång. Det är på gång. Ja, de är skrivna, de ska väl bara publiceras. Så det kommer finnas laborationsuppgifter där ni kan träna på de här sakerna inför examinationsuppgiften. Frågor? Så det jag har gjort här nu om de här fyra föreläsningarna, har tagit upp allt det som berör, eller ja, merparten av det i alla fall som berör del 1 av kursen och det som vi kommer att ha examineras på under examinationsuppgiftet. Och nästa vecka så är det alltså ingen föreläsning, utan då är det någonting som är så spännande som något som heter peer instruction. Och egentligen ska inte jag prata om det, för det är Johan och John som har koll på läget beträffande det där, men det är missa inte den, det är väl det enda jag kan säga. Den är väldigt förberedande inför examinationen. Så det är smart att delta på den här peer instruction. För jag menar, där kommer det att ställas frågor och så får ni sitta i grupper och diskutera de olika svarsalternativen som erbjuds. Och sen så får ni ta och rösta på vilket svarsalternativ det är som ska gälla. Och är det som så att alla svarar rätt, okej, jättebra. Då behöver vi inte diskutera det mer. För då vet jag ju det, att då kan ju gruppen som i alla fall deltar på under peer instruction just det som frågan gäller, va? Är det som så att det är för många som svarar fel, då kan det vara liksom läge att aha, okej, ni har problem med att kasta undantag då. Så då får man väl ta en liten repetition runt omkring undantag. Sen så ställer man samma fråga igen och sen så ska alla svara rätt förhoppningsvis, va? Men det är det som händer nästa vecka, så det är inga fler så här teorigenomgångar i alla fall under den här delen. Okej, tack för idag.